war brought full employment to America. People had money, but there wasn't much to spend it on. Japan occupied the lands that had supplied 97% of America's rubber. German U-boats following the Atlantic reduced sugar and coffee imports from Latin America, not to mention oil shipments from the Middle East. American factories had stopped manufacturing civilian goods like washing machines and refrigerators. All that had shortages and rations, a new experience for Americans. One that made feelings of national unity and common purpose stronger than ever. militarism. Nations armed themselves. Today we live under the shadow of what academics call the security dilemma, in which nations arm themselves against enemies who fear that one country's armaments are going to be used against them, creating an endless cycle of militarism. There are many problems with the security dilemma. The idea that den har underminerat det är oerhört. Har Sverige eller svenska myndigheter erbjudit familjer av egentligen att bygga en fabrik för tillverkning av vapen eller sprängämnen? Sverige har inte byggt någon fabrik, Sverige bygger inte någon fabrik och Sverige kommer inte att bygga någon fabrik. Den står det i en 7 år tror jag, offentliga avtalet att Sverige ska kunna erbjuda Saudi hjälp med sprängande säkerhet och rekonstruktion av existerande material. Har vi erbjudit oss att hjälpa till att bygga en fabrik för just ändamål? Alltså det finns inget projektavtal, det är möjligt ett övergripande avtal som skulle fordra att det finns projektavtal utan mellan två länder för att kunna göra sådana saker. Det finns inget projektavtal. Nej, men det har varit ett erbjudande som inte ledde fram till ett avtal. Vi har förekommit samtal med den riktningen som icke konkluderade, som icke ledde fram till något avtal. Detta är helt enligt med vad regeringen 2005 sa var intentionen med detta avtal och samarbete. För att i sak så är de här uppgifterna ändå korrekta att Sverige har erbjudit en hjälp av det här slaget till Saudiarabien, även om det inte blev ett avtal. I sak är väldigt mycket av de uppgifter som nu förekommer felaktiga. Till exempel har det påstått att Sverige bygger en bensinfabrik, Sverige bygger en vapenfabrik, Sverige har en regering som har skapat ett organbolag för detta. Detta är felaktigt. Det finns efter den snart 7 år offentligt samarbetsavtal mellan Sverige och Saudiarabien som säger att vi skulle vara beredda att samverka redan främjande säkerhet och rekonstruktion av bensinfabrik. Men ursäkta om jag är tjatig, men det har alltså förekommit samtal, men det blev inte ett avtal om en fabrik. Ett MU är ett övergripande avtal, ett samarbetsavtal som skulle kräva projektavtal för att leda fram till någon form av konklusion och sånt avtal finns inte. Nej, samtal har förts med avtal till det jag var väldigt svårt. I den debattartikel som du har delvis författat på Svenska Dagbladets webbsida idag så antyder du att det kanske finns saker som har hänt bakom er rygg. Vi har bett FOI att gå till botten med och göra en egen reduktion av deras relation till ett företag som heter FSB. Jag har idag sett på era sändningar att både den nuvarande generaldirektören tydligt är att han avslutade det samarbetet för 2 år sedan. Och den tidigare säger att detta var inte en investeringsfråga eller kanske inte en fråga till FOI, en pekar på en enskild person. Jag vill att de går till botten med det så att de kan lämna svar och sin relation till detta utvecklade företag. Ja, jag har röstat nej. Anders Tidblad, god morgon. God morgon, god morgon. Ja, då sitter vi på potta där. Det är en feministisk regering. Ja. Och till Saud, en kvinna. Och dagen görs här. Skär Saudarabien. Den här kvinnan, det funkar i Saudarabien.